Hej, Hillevi Sjögren här, Life TV. Nu är det dags för oss att göra lite julhälsningar, som vi brukar. Och i år är det faktiskt så att tomten har fått lov att sitta bakom mixerbordet. Så varsågod, tomten. Hej, Mia Harasdotter här. Som kikar in tillsammans med mina små vänner här i bakgrunden. Jag kikar in och vill önska dig en riktigt, riktigt fin, kärleksfull, fridfull jul. Och ett härligt 2021. Och nu över till Bobby Bear Sweden. Ho, ho, ho! Hej alla fina live-tv-tittare. Annika Westman här. I våras hade jag den stora glädjen att få bli inbjuden till Hillevi och hennes fina program. Vi pratade ganska länge och det blev hela 3 avsnitt. Ni hittar dem under En ängel i Sydafrika. Tack snälla Hillevi för att jag fick vara med i ditt fina tv-program. Och till alla er andra där ute som tittar på live tv så vill jag skicka en riktigt, riktigt varm och innerlig jul- och nyårshälsning. Detta ovanliga år 2020. Ja, tomten, är du med? Nu är det Mauds tur. Jag vill önska er en helt underbar julhelg. Med så mycket kärlek som ni kommer från kosmos och från jorden. Och känn den villkorslösa kärleken i ditt hjärta. Och sprid den vidare till alla dina medmänniskor och djur. Och jag önskar er ett helt underbart nytt gyllene ljusår. Med så mycket gyllene energi. Ta hand om er. Allt gott till er. Okej, tomten, dags för Aniel. Hej! Det här är Aniel som vill önska allesammans en riktigt underbar god jul i dessa märkliga tider som bara kan bli bättre, eller hur? Så sköt om dig och ha en riktigt god jul! Stöd oss gärna med en swishgåva så lovar vi att göra ännu fler upplyftande program 2021. Ho, ho, ho. Merry jul! Good. Did I say it right? Yes. Or good, you? Good jul. Jul. Good jul. Good jul. Huh? Och nu kommer Elinor. Hej, det här var Elinor Amora. Och här står jag i mina mysiga ullkläder. Det är sånt där som man behöver när man bor här uppe i Norrland och har en massa djur och grejer. För det är så som jag kommer fira jul i år. Jag kommer att vara med min familj och jag kommer att vara med massa djur. Och det är nu det sista pysslet för att alla ska ha en trevlig jul tillsammans. Och det är någonting som ändå är jättemysigt nu för tiden. När vi ändå har de här märkliga restriktionerna och alltihopa. Och det är att vi kan connecta på det här sättet. Vi har våra online communities. Vi har våra tribes. Och vi kan faktiskt se även så här. Och det jag också vill passa på att säga till, det är att kom ihåg nu att det här må vara den mörkaste tiden på året. Men det här är också tiden då ljuset kommer tillbaka. Och jag tycker att det känns jätteskönt att fokusera på att nu är vi på väg framåt. Och det är också på det sättet som jag fokuserar nästa år. Jag fokuserar väldigt, väldigt mycket på att ge ut många fler böcker för att vi ska ut med våra röster, vi ska ut med våran sanning, vi ska stå i våran kraft. Så jag ser verkligen, verkligen fram emot det nya året. 2020 har för mig personligen varit ett fantastiskt år. Jag har grävt i mina egna sår och grejer och jag har kommit fram mycket, mycket starkare, mycket mer fokuserat på det vad vi ska göra nu för att förändra världen tillsammans. Och jag vill bara att du ska veta det, att du är så himla viktig. Din röst är så himla viktig. Glöm inte bort det. Känn verkligen. Stå i din kraft. Använd dina ord. Använd dina tankar. Dela dem. För det är så vi skapar den nya världen. Och jag hoppas att du kommer få en fantastisk jul. Jag hoppas att du kommer att känna våran gemenskap. Och känna att du är en del av den.
Och jag ville bara passa på att skicka jättemycket kärlek, glädje. Jag skickar både från mig och från alla djur här på gården. Och jag hoppas att du kommer få ett fantastiskt 2021. Många, många kramar och god jul! Och så var det dags för Angela. Ho, ho, ho! Jag vill med denna hälsning önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och jag har ju här under året som varit fått möta ganska stora prövningar och utmanats här att antingen välja att vibrera i rädsla eller i kärlek. Och energierna har ju bara blivit starkare och starkare och starkare, för att nu denna sista veckan så knyts energierna ihop. Och balansen ställs in i en högre frekvens av kärlek och en högre ljushastighet. Vilket hjälper oss nu att frigöra mer av våra energier som sitter kvar, resterna som finns kvar här i denna rädslofrekvens. Så att vi kan flytta in de här energierna i en högre frekvens av ljus och kärlek. Och det är den som vi nu denna sista veckan bara boostar på alla sätt och vis. Det är nu som vi umgås med våra nära och kära. Och glädje och gemenskap, det är en högt vibrerande vibration. Så nu sprider vi kärleken. Nu kramar vi om varandra. Vi ger oss själva och vi ger varandra massor av kärlek. Så nu sprider vi ljuset. Nu sprider vi kärleken. Nu höjer vi vibrationerna. För nu går vi mot ljusare tider. Och det är vi som gör skillnaden. Tillsammans så sprider vi nu ljuset. Och vi sprider kärleken. Och ett stort tack också till Hillary som genom denna kanalen, Life TV, sprider information med ljus och kärlek till oss alla. Och vi hjälps nu åt. Här tillsammans så är vi starka. Så jag vill nu ge er alla en stor och varm, kärleksfull julkram. Och ta väl hand om er. Ho, ho, ho! Och vi kommer ju tillbaka naturligtvis med vår talkshow i nästa år med massa spännande saker. Såklart vi gör en massa spännande, intressanta ämnen. Och vi hoppas ju såklart att du vill vara med och skicka in kanske frågor, funderingar, tankar och ämnen som du vill att vi ska ta upp. Precis. Och sen har vi börjat med en ny grej också som ni kanske har märkt på Facebook. Till att börja med, lite då och då söndag kväll så svarar vi på andliga och andra frågor som har med hjärtats tidsålder och den tid som vi lever i nu. Så håll lite extra utkik, vi brukar förvarna lite innan när det är dags att vi också sänder live med frågor och svar på Facebook. Så håll utkik efter oss, vi kommer strax tillbaka. Och massor med nya, härliga, underbara program blir det ju naturligtvis nästa år. Så häng på du också. Och är det så att du blir ännu mer nyfiken på oss, vi finns ju naturligtvis på YouTube. Men vi har ju vår egen sida, lifetv.nu, där det finns massor med övriga program där du kan prenumerera. Och du vet ju att första månaden så prövar du också gratis. When you wish upon a star, it symbolizes faith, hope, and all the things that Christmas stands for. So this is my personal wish for you. Something that can make Christmas every day. If you'll just believe. From all of us to all of you, Merry Christmas.